Hej och välkomna till Student-TVs gameshow. Ikväll har vi två stycken tävlande här som kommer att tävla om ära och berömmelse. På min vänstra sida har jag... Sive. Sive. Yes. Välkommen Sive. Tack så mycket. Hur känns det att vara här? Känns kul. Ska bli kul. Kul? Ja. Ja. Har du tävlat här förut? Nej. Aldrig. Okej, okay, spännande. Ja. På min högra sida har jag... Oscar. Hej Oskar. Hej. Hur känns det att vara här? Jo, det är lite nervöst, men jag tror att jag kan vinna, så det ska bli kul. Mm, härligt. Det ska bli mycket spännande att se vad vi kan åstadkomma idag. Jag vet att ni är taggade, båda två, och väldigt jämnstarka. Så att, vi sätter igång med den första leken. Ja, den första leken som vi ska leka är ljus och strumpbyxa. Ja, och den leken går ut på att de tävlande kommer att ha på sig varsin strumpbyxa över huvudet och de kommer att få blåsa ut ljus, eller i alla fall försöka, för det är svårt. Ja, ni kan få ta era positioner. Ja, varsågod att ta strumpbyxa och strumpbyxa. Ljusen är specialdesignade för det här ändamålet. Och det är viktigt när man blåser ut ljus att man tänker på säkerheten. Därför är det bra att man har strumpbyxor över håret så att man inte får hår i ansiktet. Och jag tror ni förstår själva principen. Jajamän, ser vi har fattat. Och den ska under hakan. Jajamän, under hakan. Oskar kör med glasögonen, det gillar jag. Ja. Okej. Då säger jag... Ja, precis. Och reglerna är som följer att den som blåser ut ljusen först vinner. Klara. Färdiga. Blås! Oj, oj, oj! Vilken spurt! Det där gick ju snabbare än ögat, måste jag säga. Ja. Vem var först då? Jag tror att Sive var lite snabbare. Bra jobbat båda två. Det betyder att vi har 5 poäng till lag blå. Då mitt härskap. Så ska vi byta lek. Men Sive, berätta nu. Vad är hemligheten till att du är så snabb och blåser ut ljus? Nej, jag bara säger in all duft jag hade så bara blåser ut allt. Ja, härligt. Det är bara all in liksom. Ja. Ja. Oskar, varför gick det inte så bra här? Jag tänkte att det skulle, skulle ta lite längre tid, så jag försökte köra att de skulle liksom spurta eller ska man säga, spara på luft. Och spara köra. På luften liksom, ja precis. Köra alltid ett andetag, men ja. ändå lite. Ja, precis. Ja. Smart. Tyvärr så alltså, gick det inte så bra. Nej, precis. Bättre lycka nästa gång. Och nästa grej som vi ska leka är Nerf-duell. Och det går ut på följande sätt att vi har de två tävlande på samma sida. Och vi kommer ha två stycken sidor av plastmuggar som ska skjutas ner med hjälp av Nerf-muggar. Och de tävlande får skjuta ett skott i taget. Och varannat skott. Och eftersom Silve vann förra grenen så är det Oskar som börjar den här gången. Ja, och man får minuspoäng om man råkar skjuta ner motståndarens muggar. Men det är alltså först den som skjuter ner sina muggar vinner. Ja, och ni har fått varsitt märke där på bordet. Jag ska faktiskt ha en målkamera här för att man vet aldrig vad som händer. Så
Vi fixar det här. Så. Nu kör vi. Och så vill jag inte att ni skjuter mig i ansiktet. Nej, det blir lite svårt. Ja, utan sikta på muggarna nu. Okej, Oskar. Varsågod. Miss. Oh. Se vi träffar. Oskar. Oskar missar igen. Sibbe. Oh, missar. Oh. Ja, nu är det många missar där. Oskar. Oskar träffar. Men den står kvar på bordet. Vilken brysare. Det. Oskar missar. Oh! Det var... Träffade du domaren? Jag har hjälm alltså. Fan. Ja, det var ingen kul. Oh! Ytterligare en miss. Och Sive missar igen. Den var långt över. Oskar. Oskar laddar. Oj, han är laddad. Han har lite malfunction med sitt pistol. Oj, vilken fjutt. Och Sive skjuter stenhårt igen, men utanför. Ja, och då har alla skott gått. Och vi kan konstatera att Sive har vunnit den här grenen, eftersom han lyckas... Han lyckas med det, men han lyckas inte på det genom bordet. Ja. Bra jobbat, innan. Bra jobbat. Då kan vi konstatera att Sibbe vann ytterligare en gren. Så det blir ytterligare en poäng till lag blå. Kom igen, Oskar. Det är bara pengar som står på spel. Ja, hur känns det där, Oskar? Jo, det känns som att man blir lite snuvad på poängerna där. Snuvad på konceptet, precis hur det känns. Ja, har du skjutit den här tidigare? Nej, inte direkt. Men jag tänkte att jag hade lite mer precision, men jag vet inte, min nerfgun kanske var lite svagare. Jag vet inte vad det är. Det kan ha varit så. Det skyller på utrustningen. Det är det som man brukar göra när det är materialsport. Ja. Ja, Silve, hur gick det här då? Nej, ja, förvånansvärt bra. Förvånansvärt bra? Ja, och sen hade jag med ganska bra med tur. Du hade ju väldigt, väldigt tur med skotten, måste jag säga. Ja, första skotten gick ner. Det var ju synd att du träffade mig, annars hade du blivit guldstjärna. Ja. Men man kan inte få allt. Nej, lite kul ska man ha. Ja, precis. Då ska vi se. Nästa lek som vi ska leka, det är blåspingis. Reglerna är enkla. Det går till så att vi har ett pingisbord. Det är inget vanligt pingisbord, utan det är ett bord med sargar. Och de tävlande får en pingisboll som de ska blåsa till motståndarens sida. Den som blåser ner bollen till motståndaren först vinner. Enkla regler, eller hur? Ja. Jag skulle rekommendera att ni tar plats här, på varsin sida. Och ja, inga händer på bordet som sagt. Och ja, bara andedräkten nu den här gången. Och jag ska också ha min hjälm här så att jag kan se vad som händer. Det är inte lätt när man har... Ja, vi får göra att en domare. Det är både programledare och domare samtidigt. Är ni med? Ja. Då säger jag klara, färdiga, blås! Blåser du? Nästan igen. Oskar redan. Nästan igen. Oskar redan. Oskar redan.
Silver dominerar här, men han håller ut. Oj. Vad spännande. Gäller du nu? Kolla in min namning igen. Oj, stenhårt skott från Silver. Men i sargen. Nu får han jättetrötta i andningen här. Det är svårt. Kan du sätta publiken där hemma. Ja, visst. Oj. Kom igen. Oj. En. Ja, där har vi en segrare. Silve har lyckats spotta bollen över till Oskars sida. Och ja, Silve vann ytterligare en gren. Bra jobbat, Silve. Oskar, inte så bra jobbat. Nu vill jag ju höra här. Oskar. Hur var det där? Jo, det var ganska kul, men jag fick ganska mycket spott i ansiktet. Och så blev det ganska mycket skrattande. Så. Jag förstår det. Jag tror han fuskade lite genom att spotta mig. Ja, det skulle behövt den strumpbyxan. Ja, Sibbe. Vad säger du? Nej, jag var starkare. Starkare? Mm. Man brukar säga dålig förlorare, så måste man skylla på saker. Du är gammal simmare, har du bra lungor? Jajamän, gammal SM simmare så. Ja, det märks. Härligt. Ytterligare en poäng till Silver alltså. Tack. Grattis. Tack. Då ska vi se. Då ska vi summera här. Och det ser ut som följer att vi har 3 poäng till Silver. 0 poäng till Oskar. Men, det är inte slut än. Oskar kanske får aldrig komma igen. Jajamän. Nu så ska vi titta på ett litet inslag. Nämligen vår reporter Isak. Som har varit ute och testat den stora, vida, starka bären. One of the hottest sauces on the planet. Jag tror jag tar allt så ser vad som händer. 1, 2, 3. Känslan i hela ansiktet. Händerna också. Åh, jag svettas. Fan, riktiga men håller ut. Jag behöver inget vatten. What the fuck is story of warning? This sauce is extremely hot. Keep out of reach of children. Consume one drop at a time with extreme caution. Och jag tog en fucking... Hur många droppar var det där? Alltså jag känner att jag behöver rapa egentligen, men det känns också som att jag kommer spy om jag gör det. Åh, bröstet svider! Ja, det här var då Da Bomb. Starka grejer, jag rekommenderar det starkt. Starkt, fattar du? Ja,
välkomna tillbaka då. Då ska vi se till att köra ytterligare en spännande lek. Den här leken heter Snurrande bord och bollar. Och ja, reglerna är ganska enkla. Det gäller för de tävlande att kasta bollar i hinkar som står på snurrande bord. Och ja, det är inte så svårt. Kan man ju tro. Mm. Ni får jättegärna ta var sina bollar här. Hur många? Ni får ta så många bollar ni kan hålla. Nej, ja, förlåt. Ja, precis. Det gäller att få bollar här, annars blir det minuspoäng. Inte snarare att han kommer få poäng för det. Han kommer förlora ytterligare en gång till. Får man använda tröjan? Som, ja, du får använda tröjan. Ja. Det gäller att vara smart här. Nu ska man ha tagit en XL-tröja, så jag får inte plats med det. Därför man är smart. Så! Oskar har en lite mindre tröja än Sida. Nej, jag är större. Med mindre bollar. Jag kan inte få plats med lika många. Ja. Men tänk så här, du kanske träffar alla, för jag missar alla. Sådär. Ja, men titta. Ni lyckades upptatt med alla bollar. Nej! Det var bra jobbat. För nu är det ju så här, tappar man bollarna, då är bollarna förbrukade. Så det gäller att hålla bollen, så att säga. Och nu ska jag vara lite simultan här och säga till när ni får köra här. Och ja, ni kan säga som så att ni får kasta bollarna så länge bordet snurrar. Så när bordet stannar, då är tiden ute. Så varsågod att börja! Men sluta studsa ut! Ja! Nej. En poäng. Nej, fan! Bådarna är luriga, så de studsar mycket mer. Oj, där är en poäng till Oskar. Upsi-dupsi. Ja, vi går det här. Oj, där är en poäng till Sida. Nej. En poäng till Oskar. En poäng till Sida. En poäng till Sida. Och... Jävlar på bollen. Jag har ingen kvar. Jag har bara en kvar. Är det slut? Ja. Ja, vad spännande. Ja, då får ni väl ta ska vi se vad vi har här. Jag pratar med 3-2. Ja. Här har vi en boll till Sida. Vi har en, två bollar till Silve, ja. En boll till Oskar, och det står 3-1. Nej, du vann. Och här står det en boll till Silve och en boll till Oskar. Så, det är alltså 4-2 till Silve. Bra spel. Bra jobbat, Silve. Tack. Nu får ni hjälpa till att plocka upp bollarna här inför nästa del. Du har summerat totalt länge. Och ge Sibbe ytterligare en poäng på tavlan. Alltså jag börjar bli trött över att få poäng. Ja, Sibbe, du får dela med dig lite. Hur gick det här egentligen? Var det svårt att träffa? Ja, det var ju ganska svårt, för eftersom man var ju tvungen att räkna ut ungefär hur snabbt snurrar själva bordet. Och sen när korgen rör sig upp så är det att hitta rätt vinkel. För att bollen är inte så tunga heller, så du kan träffa om den ser. Nej. Så det gäller bara. Ja, de var ganska lätta bollarna. Ja. Men det var svårt att träffa. Yes. Så att de stannade där de träffade. Ja. Eller där man vill att man ska bli träffad. Simon, du hade fler bollar. Va? Du hade fler bollar. Det är inte jag som räcker de här. Hade han fler bollar? Du tittar i, så ser det ut som att han har väldigt många fler. Oj. Det var ju spännande. Ja. Det här har jag inte sett förut. Det här såg det en boll för dig också. En, två, tre, fyra, sex, sju, åtta, nio, elva, tolv, 14. 15. 16 bollar till Silver. Ja, men han har 15 där. Ja, men där kommer ju den sista. Ja, men då 15. Det ja. Nej. Ja, du. Oskar, du ska få en tröstpoäng. Nej. En halv tröst. Ja.
Det förtjänar du. Lika ska vara lika, och jämt ska vara jämt. Ja. Nu går vi alltså vidare till lek nummer 5. Som är en ordlek kan man säga. Vi ska se till att inte svara i telefonen. Men vi ska ladda upp ett dokument med saker. Och det gäller för er att få upp de här sakerna i huvudet. Ja, som säger. Det gäller för er att säga olika typer av den här saken som jag säger. Det kan vara gosedjur, det kan vara pizzor, det kan vara flygplan. Men det säger jag ju inte förrän vi börjar. Ja, flygplan, airstrike. Så reglerna är enkla. Ni får alltså varsin, eller ni får turas om och spela och säga varsitt ord. Och om ni inte klarar att säga ordet så motståndaren poäng. Och här gäller det tre omgångar. Ja, eller så att säga, tre omgångar. Ja. Så bäst av tre. Bäst av tre. Okej, är ni redo? Ja. Första ämnet, vi ska se, eftersom Tibbe leder så följer jag Oskar. Och Oskar, det ämne som du ska få börja på är drinka. Cosmopolitan. Ja. Red Bull vodka. Bra. Martini. P2. Nej, så jag kan inte. Är det säkert? Ja. Okej, Oskar han passar. Och då går poängen till Sille. Alltså, P3 för fan. Ja, men schysst när du är bartender och så får du köra. Ja. Då går vi vidare. Det kanske kan hända mycket här. Bra ämne, men lite ojämnt. Ja. Jag är bartender, så det är lite svårt. Ja, det var koll. Okej, nästa gren. Ämne är... Frukter. Apelsin. Aprikos. Granatäpple. Banan. Päron. Äpple. Citrus. Citrus? Nej, yes. jag vet vad som är. Vad fan heter de? Jag har inte det, Oskar. Ja, yes. Det var det. Yes. Ja, citrus. Jag bara... Jag vill säga citron! Jag bara... Ja, bra försök där. Ja. Men nej, den poängen gick till Oskar. En square. Okej, det sista och avgörande ämnet är dinosaurie. Jag menar, Stegosaurus. T-Rex. Va? Den heter inte alls så, men okej. Okay, ja, Velociraptor. Fan, jag har ingen aning. Är det seriöst? Okej, okay. Ja, det betyder att poängen inte är Oskar. Jag bara, dinosaurier, hur sjukt. De har det på 3 miljoner år sedan. Bra jobbat hörni. Men det betyder alltså att Oskar får en poäng för den här leken. Och då har han 1,5. Där. Sive leder 4/1,5. Nu är det dags för den sista grenen. Och då ska jag behöva lite hjälp av mina hjälpredor att förbereda inför den sista leken. Och till min förvåning så är det en matta. Ja, jag har faktiskt sett den här mattan förut. Den där brukar vara på en student till sen. Sive, ja? Vad är din relation till mattor? Ingen aning. De är sköna. De är sköna att ligga på. Sköna mattor, det är bra. Oskar, vad tycker du om vatten? Jo, det är gott att dricka, men inte lika skönt att ha på sig. Inte skönt att ha på sig. Så sant. Mina medhjälpare här, de
De kämpar för att förbereda den här leken. Och som ni kan se när de plockar fram här så handlar det om äpplen i vattenbaljor. Och de här äpplena, det är inte vanliga äpplen, det är faktiskt italienska äpplen. Nu ska vi faktiskt ta vattensäkra våra tävlande här. Så vi plockar bort... Ja, just det. Plockar bort gudorna. Det är vi där. Ja. Och det betyder ju att... Det betyder att jag får gå närmare för att ni ska kunna prata med mig. Hej! Ja, hur känns det nu, Silve? Inför sista leken här så leder du stort med 4 poäng. Vad ska du göra för att ta hem det här? Gör som alltid. Försöka fokusera. Hålla dig lugn och fokusera. Ja. Det är bra. Har du gjort det här förut? Det var jättelänge. Länge sen? Länge sen. Länge sen. Bra. Det ska bli spännande att se. Oskar. Nu är allvaret stunden inne. Hur känns det nu till sista grejen? Ja, det är som bara jag är väldigt nervös. Jag har tränat helt länge. Så. Väldigt nervös, jag förstår. Vad har du för taktik? Försöka vara öppna munnen ordentligt. Så man får ta i knackarna. Öppna munnen ordentligt, ja. Det är bra. Jag förstår att det är en ordentlig taktik. Ja, mina damer och herrar. Vi ska förbereda lite kameror också. Jag ska ställa fram en målkamera här så att vi ser att våra tävlande inte fuskar. Och den... Så där tror jag det gör. Kanske till och med så där. Och så ska jag ha min domarkamera. Jaha, det är tävlande. Ni får ta vår plats. Det är hans äpple som är mindre än mina. Har han mindre äpplen? Nej, det är du. Det här ska bli mycket spännande att se. Oskar preppar vattnet, han kan kolla temperaturen. Är det badtemperatur? Ja, nästan. Det är inte riktigt badtemperatur. Nej. Det är en vit part i sommar. Okej, reglerna är enkla. Först ställer upp med alla äpplen ur vattnet utan att använda händerna. Vinner. Jag säger klara, färdiga, bit! Nej. Oj, oj. Nej. Ja, det är bra. Det är jämnt. Oskar har en bra taktik här. Han biter och dyker efter äpplena. Silve, han har en lite mer öppen taktik, kan man säga. Han letar efter kvistarna. Och det är väl en bra taktik, kan man väl säga. Ja. Förlåt! Silve når inte ner i vattnet. Hur går det här? Oskar, han kämpar. Och där fick Silve upp ett till. Nu leder Silve. Nej, det har jag inte alls sett. Nu är det lika. Två äpplen har de kvar. Och Silve fick upp det tredje äpplet. Oskar, han kippar efter andan. Silve dyker djupt och får upp äpplet. Nej. Och där är segern fullkomnad för Silve. Så. Bra jobbat, Silve. Bra kämpat, Oskar. Silve spelar en 5-1 och tar hem leken. Ja. Silve, berätta. Hur känns det?
Känns bra. Det var länge sedan. Det var länge sedan du badade med äpplen. Ja. Det var kul att göra om igen. Mm. Ja, bra jobbat. Det var svårt. Ja. Syntes du. Ja, men alltså man vill inte doppa i hela huvudet. Det syns jag. Nej, nu får jag ge av in. Annars kommer det ligga under. Ja. Så det var att doppa i hela huvudet. Ja, men jättebra jobbat. Oskar, en liten dunk på ryggen. Tack för ett gott försök, måste jag säga. Det var väldigt trevligt att ha dig här. Hoppas du kommer tillbaka och pröva lyckan igen. Sibbe är likadant. Ja. Och ja, med det så vill jag tacka för att ni har varit med och tävlat. Och för att ni har varit med och tävlat och tittat där hemma. Hur gick det egentligen för Isak? Ja, vi får väl se nästa vecka. Välkomna igen om en månad. Hej då!